Det här med grillmässan är riktigt roligt, för här får man då titta på alla möjliga olika nya grilltillbehör. Vi har kommit över då till Monolits monter, och för några år sedan så kan man ju då säga att Monolits varumärke var lite skamfilat i Sverige. Det var inte så bra kvalitet. Den som jag fick låna, som jag hade flera år, som jag grillade med en handfull gånger, för jag blev inte riktigt kompis med den. Ja, den sprack ju, i alla fall då i eldkorgen. Så när jag blev då kontaktad för Monolith för typ ett och ett halvt år sedan, så tyckte jag så här, jaha, here we go again. Men faktum är det att det har hänt en hel del på de här åren sedan förra versionen av Monolith, den som jag hade och den som vi ska titta närmare på idag. Det är riktigt intressanta saker, och den här kommer jag att visa. Nu har ju då han monterat ihop den här som den är, som man kan köpa den för ganska små pengar, typ strax under 14 000 kronor. Så jag tänkte, jag plockar isär den så får han plocka ihop den sen. Så vi kan väl hänga med här, så grottar vi oss ner i grillen. Så det här är ju då en 48, en klassisk Pro-serie. Och den här då, när jag säger 13,9 då, det är då själva grillen och alla de grejerna som vi ska gå igenom just nu. Själva vagnen, som är supersnygg, den är tillbehör man kan köpa. Så det här är ju då, det här känner vi igen. Att vi har då två olika typer av grillgaller. Och då kan man ju då göra så här, man kan plocka isär den. Sen här under då, så är det här ett skydd. Nu är den uppsatt för indirekt grillning, det vill säga glöden är under och värmen går upp och så in i kupolen och ner igen. Ja, vi kan ju det här vid det här laget. Vi grillar med locket på. I alla fall, så här har vi då två olika delar som då skyddar de här keramiska plattorna. Så att här kan man då ta bort ena och man kan ta bort den där under. Så helt plötsligt nu så har vi ju då en direkt grillyta. Om vi då lägger på gallret, ja ni har förstått. Vi har en direkt grillyta där, varmt. Och vi har mindre värme i och med att vi har då den keramiska skivan som isolerar. Och de här då, det här samlar ju upp då, det här med fett och köttsafter och sådana härliga saker. Samlar sig upp i den här. Det är ju skitsmart. Så att det här är då ett modulärt system som är uppbyggt på en ganska rolig grej. Där nere, ja vi tar den på en gång, vi bygger tillbaka den här. Tur att någon filmar, för då kan jag spola tillbaks som man gör. Sådär, titta. Sådär. Ser ut som ny. Så att en av de problemen som jag har haft när det gäller de andra typerna av grillarna, de här Kamado-grillarna, det är ju då att hur fyller man på dem med mer kol? Framförallt kol, för briketter jobbar du inte med. Och där vi kommer in med det här tillbehöret. Vi gör sådär, titta, alla fyra ögonen samtidigt. Och så lyfter vi upp den där. Tada! Vad har vi här? Jo, här har vi då glödbädden. Så även den här är ju uppdelad. Eller kan du ta bort den där så har du hela. Och du kan köra halva. Ja, du förstår. Så här skulle man då kunna köra glöden där. Och sen så packar du tillbaka de här grejerna och så kör du då utan deflektor, med deflektor. Så det här är ju skitsmart, för att då kan ju du, om du kör så här riktigt barbecue som är längre än 12, 14, 16 timmar som normalt kol pallar. Ja, då kan du ju köra, ja normalt kol säger jag, normalt kol för den här typen av grill menar jag. Så att då kan du då lyfta upp, fylla på och så kan du köra 16-18 timmar till om du skulle vilja. Så om jag nu lyckas, titta. Funkar fortfarande. En annan spännande grej som jag har fått lära mig idag är att vi kan den här som vi plockade så här. Ni förstår ju den här skumgummit, det tar man ju bort. Här nere. Det var här problemet var på den gamla grillen. Det vill säga den här eldkorgen, eller den här, vad den kallas för. Den här var ju då en stor del tidigare. Nu är det många små delar. Så att den här kan ju då expandera lite grann och blir den fuktig och sen så fryser det, så gör det ingenting, för att den då kan ju då, den här kan ju då expandera och den kan då krympa beroende på omständigheter. Så att den spricker inte. Det går inte. Det är skithäftigt.
Så att, att det här då, gamla monolit har ju verkligen tagit sina, sin, liksom, de har ju jobbat för att få det här riktigt bra. Jag har inte testat den, men liksom alla de här tankarna som de har bakom och de nya idéerna som de har. En av de funktionerna som fanns redan på den gamla grillen, fast här har de gjort det bättre. Det är en liten lucka här. På den modellen jag hade så ramlade den där loss. Men den här är ju då till för att man ändå har det här tillbehöret som ingår. Där man då kan fylla på då rökflis eller rökspån för den delen också. Och här kan du då alltså då bara fylla på och så kör du in den där. Så. Och så drar du ut den där. Vad händer då? Jo, vi får mer röksmak i grillen. Utan att behöva lyfta på locket. Det här sparar ju hur mycket tid som helst. För att varje gång du lyfter på locket och ska försöka få ner det där i de andra modellerna. Här kan du lyfta loss allting i och för sig. Men ännu bättre, kör du luckan, kör du hemma. En annan funktion som är också väldigt bra, det är då den här askspaden. Ja, den är ju konvex eller konkav beroende på hur du ser det. Och på den gamla modellen så var det en liten krok som man fick och som man skulle då rafsa och få ut all den här askan. Men den här, supersimpel, för att hela då botten under då allting är ju då anpassad just för den här utseendet. Skitsmart. Då kanske man kan tycka då att den där som vi tittar på alldeles nyss nu då kostar lite mycket, 13,9. Men då har vi då den här modellen då som är då simplare som ligger då på strax under 10 000. 9,5 för att vara exakt. Så det här är ju då, kan man ju då kalla då för instegsmodellen. Så vissa av de funktionerna som vi gått igenom så detaljerat på den andra grillen finns inte den här. Bland annat den här lilla rökluckan finns inte. Men bara för att det är en klassikmodell innebär ju det inte liksom att den bara var helt simpel. För att det finns ju då olika sätt man då kan då förbättra dem. Och här är ju då en sån modell som de har då installerat sån här Barbecue Guru fläktsystem med prober. Och där kan man ju då göra fantastiska saker på en sån simpel, billig grill. Så det här med monolit. Jag har ju haft lite anti som ni har förstått i flera år. Men faktum är att det här är kanske någonting vi ska titta närmare på ännu mer. Det har väckt min uppmärksamhet i alla fall och riktigt intressanta grejer. Så står det inför valet och kvalet att köpa en keramisk grill. Titta på monolit. Det är deras teknik och deras utveckling. Gå framåt. Skitkul. Bra jobbat. Vi går vidare.